Han får parkera in. Hector fick parkera. Vart bra är det här nu? Ja, vi hittade ju lite snö i alla fall. Så det var ju bra. Bilen stod perfekt där. Nu ska vi till den så kallade djupkärn. Ja, men då så. Då ska vi prova på lite pimpelfiske. Det blir det sista isfisket för den här säsongen. Douglas Helsing är med här bak och han och. Då ska vi ta största fucking öring som ni någonsin har sett. Helvetes. Då trillade spöta av skryllan när man gick då, såklart. Ett av spöna, så att jag går tillbaka och söker dig i våra spår här. Klantigt att inte sätta fast det lite bättre. Men titt på fan. Här ligger det. Härligt. Gick man inte onödan. Hur går det för Helsing då? Asså. Ser du? En liten plutt. En liten bäcköring. Är den här är stor som fan? Nej. Hallå då? Det tror jag inte. Känns inte som det. Kanske lite större än den förra. Lite fart. Oh, det är inte så tokig. Öring igen. Den var lite finare. Ja. Härligt. Kul. Det blir en stor macka ikväll. Öringshålet. Ja, det är det här. Ja. Mitt ner i öringskassen. Med en stor sök. Oj. Är det nu eller? Ja, vet fan hur det vart. Ser vi om det blir någon fart här på isvattnet bara. Iskaffe. Jävlar! Nej, det tror jag inte. Det känns väldigt lätt. Oj, jävlar. Oh, den var ju fin. Ja, den var inte så tokig ändå. Nej. Härligt. Bra, bror. Åh, för fan, tackar. Wow, vilken öring. Ja, matbit. Ja, men kul när det händer något. Riktigt roligt. Titta solen fram här nu också, så det blir perfekt. Helsing ligger på två, jag på en. Morsan kom på middag imorgon, det blir öring. Med spärren. Svårt att säga. Jag tror att det kan vara 6 kilo. Ja, helt okej. Ja. Fin fisk. Fin, ska vi se. Vad ska jag med den där då? Jag vet inte. Jag vet inte. Kanske släppa tillbaka den där. Nu blir det kaffepaus. Men du, jag har tvättat med någon gås här. Ingen alls. Jag måste kolla. Det blir lite gulasch till lunch. Från Felix. Vi är inte sponsrade av Felix, bara som ni vet. Så vi sitter här och pimplar lite. Jäklar, nu stod man här vid hålet. Bara hade 1,5 meter ute. Smackar på en liten öring. Det är tjusig. Nya tag ner igen bara. Oj, aj. Kom snön tillbaka här då. Där satt han. Tredje gången gilt. Jäklar vad han var på att nafsa på. På lillblänk lite. Ganska tjusig ändå, men eftersom jag redan har 2 matbitar får den här gå tillbaka. Men i ett annat hål. Här borta. Hej då. Ja, jag tänkte jag ska ner här igen.
Det kanske är någon fler som bor här. Så det är ju någon jävla ås här nere. Först så tappade jag ett blänke och så nu tog han kroken av mig. Fireline, beten av. Fan, är det en gädda? Den där måste jag upp, tror jag.